Nu, Axel, ska vi fortsätta med vår kryddskola. Och det gör vi tillsammans med kocken Sebastian Schauerman som är här med doftande kardemumma. Alltid härligt att ha dig här. Tack så mycket. Vi har redan, jag sa det innan, vi har redan fått smaka lite kardemumma-kaffe här och värmt upp lite. Otroligt gott. Och en härlig krydda till kaffet om man vill vara... Ja, det var ju det. Kryddat kaffet helt enkelt. Du, kardemumma, vad är så speciellt med det? Ja, men det har en väldigt aromatisk smak och det är faktiskt precis så här man avnjuter det mest av i världen. Jaha. I kaffet eller i teet. Okay. Som ni tänker chai-te till exempel i Indien. Ja. Det är kardemumma och i arabvärlden så använder man det i kaffet hela tiden. Och så... här i Sverige i bullarna kanske? Ja, i bullarna. Semla framförallt. Ja, just det. Det måste det vara. En av världens dyraste kryddor fick vi veta på förhand. Ja. Vilka toppar den här listan? Den som är dyrast i världen just nu, det är ju saffran och det, så brukar det vara. Sen så brukar det vara jämnt skägg mellan kardemumman och vanilj. Men just nu så är vanilj dyrare och det beror lite på skördar och sådär. Mm. Men anledningen till priset, visst är det att man måste plocka de här en och en? Precis, det är ju som en liljeväxt. Precis, om ni som har följt det här så till exempel ingefära och gurkmeja, det är en liljeväxt. Och sen så växer det små frön uppe på. Och de mognar i olika takt. Mm. Så man måste plocka dem när de mognar för hand. Och sen om man då ska öppna, om man nu ska ha kärnorna så måste man liksom öppna den här och plocka ut där. Och det är liksom handhavandet som gör pillet. Va? Mm. Och det är precis som med saffran, det är små pistiller och sådär. Min farmor glömde alltid att krossa de här tillräckligt så att ibland blev det stenkänsla i bullarna. Det var ju väldigt gott, men det var ju farligt. För stenar, det låter eller hur? Man måste... Ja, precis. Den kommer ju i tre olika skepnader kan man väl säga. Mm. Ett då så är det kärnan så här. Det är det absolut bästa om man ska köpa och plocka ut för då behåller de sin aromatiska eteriska olja va? Om de får ligga kvar här i. Mal. Sen så är det näst bästa de här och där kan man frigöra genom att mortla det. Och sen så sist av allt så finns det malna då som man brukar köpa mest. Just det. Men det är så mycket, alla kryddor, skräpet liksom hamnar i det här kan man säga. Eller det, inte skräpet ska jag inte säga, men det sämsta kvaliteten hamnar oftast i de här malna. Ah. Och smaken och aromatiska effekterna försvinner mycket när det blir malt. Så att, vill man liksom behålla smak så ska man använda kärnor eller så mycket som möjligt liksom. Hur populär är den i Sverige? Skulle säga. Vi var inne på det, att det är mycket sämre. Det känns ju ofta som kardemumma plockar man fram typ när man ska baka. Liksom. Mm. Det är ju inte så mycket mat jag använder kardemumma i, men det finns utrymme för det också. Ja, men alltså, i Sverige älskar vi kardemumma och vi äter faktiskt mest kardemumma i Europa. Ja, det är så pass. Så vi äter ungefär 30 gram per person i Sverige om året. Men det är ganska lite jämfört med arabvärlden som har 450 gram. Mm. Men vi är ändå bäst i Europa. Och då skulle man säga att engelsmännen kanske bara äter 2 gram. Så då ser man ju skillnaden hur mycket vi tycker att det här är gott. Men hur mycket mat lagar du med kardemumma och inte bara bakar? Alltså jag gillar ju krydd bland så här exotiska kryddor. Så mycket så här indisk och nordafrikansk så använder man, och arabisk mat, så använder man kardemumma i mat. Och inte kanske i sötebröd så mycket. Mm. Men morötter, lök och kardemumma är en blandning där? Ja, precis. Det kommer vi äta lite sen till en anka. Då ska vi få prova liksom hur man gör. Så då kommer jag liksom bara lägga ner lite hela fröna och sen ska jag glasera dem i lite apelsinjuice och morotsjuice för att få en god smak. Men vi ska också prova lite kaffe och te. Oj, oj, oj. Vi har redan tjuvstartat. Vi har druckit upp till det. Jag ska göra en väldigt spännande variant. Ja, vad var det för specialer? Jag ska göra en iskaffe med cheesecake på och lite kardemumma. Det blir spännande. Det låter som någonting i min smak i alla fall. Verkligen, vi lär bli mätta efter nästa besök. Vi kommer ju tillbaka om en liten stund. Det ska bli kul. Mm. Sofia tvättar händerna för fulla muggar. Hon ska nämligen få hjälpa till här när Sebastian Schauerman, som är här, fortsätter kryddskolan här. Det är kardemumma som gäller och jag ska bara stå och se på här när alla godsaker görs. Vad är det som vi ska hitta på nu då? Vi ska göra en iskaffe med cheesecake. Och en iste med cheesecake och såklart kardemumma, för det är det vi pratar om idag. Smarrigt. Bra att du fick in kryddan. Det är lätt att man glömmer det annars. Men jag har gjort 2 exempel här, men jag vill visa hur enkelt det här är. Så du kan väl vispa ihop lite cream cheese, mjölk först i bunken. Mm-hmm. Här i? Ja, då bara hälla i allting där. Och jag har ju faktiskt gjort en liten rätt, en varmrätt också med kardemumma, för det kan man ju också ha.
kom vi fram till. Det är inte så vanligt i Sverige. Nej, lite otippat. Men jag har gjort lite morötter som jag har glaserat med kardemumma. Och lite apelsinjuice. Och salt och lök. Du kanske vill prova. Ja, det är en rimlig uppgift för mig, kan jag tycka. Eller hur? Du tycker att vi bör laga mer mat med kardemumma? Ja, absolut. Framförallt så innehåller kardemumma finns ju i många kryddblandningar. Garam masala till exempel och curry och så vidare. Så det är en väldigt bra krydda att använda i matlagning. I mustiga köttgrytor eller med kyckling eller så. Får se hur det där ser ut. Ska det vara klumpfritt? Ja, försök att få det klumpfritt. För det är godare att ha det klumpfritt. Och det var anka till också. Ja, precis. Så kan jag visa lite hur man gör en sån här te eller kaffe. Då tar man ett litet glas här och sen så har jag bryggt kaffe med kardemumma. Kardemummakärnor. Nu ligger de här säkert på botten så de kommer inte komma med. Men häller i det så. Så släng in lite grädde där, va? Lite eller allt? Du kan nog köra allt, tror jag. Ja, bra. Behöver vi. Så att vi får se hur man gör det där, va? Så smaken nu kommer verkligen fram. Gör det, va? Riktigt smyger fram liksom. Riktigt härligt. Kul. Ja. Supergott. Det var gott, eller hur? Mm. Men vilken otippad kombination. Morötter, anka och kardemumma. Ja. Eller det kanske bara tyder på hur ovan vi är. Ja. Nej, men apelsin gör ju sötman här. Och så har jag gjort de här. Får se om vi hinner få ihop. Gott. Kolla in det här fluffet då. Ser bra ut. Ser bra ut. Då har jag gjort... Käkta upp allt. Jag sparar lite det, jag lovar. Om jag tar det där så kan jag montera en sån här. Så kan du få smaka en sån här te. Så länge. Mm. Och sen så har vi även en kaffe då. Och då ska man helst liksom röra ner cream cheesen lite där. Ah. Så det blir liksom en dryck och en dessert samtidigt. Smart, allt i ett. Det var det jag tänkte fråga, när man har det här, om du har både det som dryck och sen dessert, men det kan räcka som... Ja, jag tror det. Oj, oj, oj. Man fick ju kaffe där. Kanelbullerkänslan här i också. Eller hur? Var det så? Gud vad gott. Faktiskt, jättegott. Mm. Så toppar man bara lite så här då. Ja. Du fick kaffe, jag fick te. De här kan man göra varma också faktiskt. Mm. Inte så mycket tesmak. Men mycket kardemumma. Ja, mycket kardemumma och mycket liksom dessert. Mer än en te, men väldigt svalkande ändå. Inte så där sött som man kanske kan tänka sig att det ska bli. Där har du en kaffe också. Oh. Om du vill smaka på det också. För det här är vanligaste sättet man dricker eller använder kardemumma på. Det är faktiskt i dryck. Mm. I Indien och i arabländer. Kunde man göra dem varma också, sa du? Ja, absolut. Men då smälter det här ner lite fortare. Ja, då har man ju ingen is då. Nej, men det lägger sig som en liten täcke där uppe. Oh. Och sen rör man det. Det är som varm choklad med grädde till exempel. Va? Men kardemumman, favoritkrydda. Men jag läste även att kardemumman är bra för andedräkten. Ja, precis. Den har ju många hälsoeffekter, sägs det då. Och jag vet att kejsar Nero, han hade ju en medicin för att han var så rädd för att bli förgiftad. Och den innehöll kardemumma och honung som är huvudingrediens faktiskt. Så att man använder det för mycket hälsa. Andedräkten som du säger, magont, stress. Ja, vet, alla de här kryddorna har ju fantastiska egenskaper på romarrikets tid. Ja. Bra till mycket. Det finns alltid anledning att äta kardemumma. Det här var har du käkat den? Gott framförallt. Jag kan ta från andra sidan, men du är liksom, behöver inte vara inne och... Tassa på din avbitna bit. Ja, precis. Nej, jag ska jag smaka sidan, också då. Lite på teet här. Man blir ju varm här. Hur ofta lagar du mat eller dessert med kardemumma? Alltså semlor är ju vanligt. Mm. Så jag använder ju kardemumma mest i sötebröd. Men som sagt, köttgrytor, kyckling funkar jättebra, tycker jag. Jättegott. Spännande kombination. Det här hade man inte kommit på, men det är kanske därför du är proffs om man själv. Ja. Och det är väldigt bra med grönsaker. Pumpa, morötter, potatis, ris gör man väldigt ofta med kardemumma faktiskt. Mm. I Indien och sådär. Det är kanongott. Oh, vad gott. Vi får spara. Det är bra att de är kalla, för då kan de stå där. Ja, jag menar det. Ja. Tack så jättemycket, Sebastian. Tack så mycket. Tack. Köket.se förresten. Just det, där hittar man receptet. Det glömmer vi aldrig.